Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Jag är drottningen av att prokrastinera, whatever. Jag älskar att skjuta upp saker. Och nu är det då mitten utav januari och jag tänkte visa er allting som jag sparade från adventskalendrarna 2022. För er som inte vet det, jag öppnar alltså över 100 adventskalendrar varje år på min YouTube-kanal. Det är vansinne, ni blir tokiga, jag blir tokig, livet blir tokigt, du vet så. Och som ni förstår då, det är minst 24 grejer, många fler i många kalendrar i varje adventskalender. Och jag öppnade då över 100, i år tror jag att jag öppnade 114 kanske eller sånt, jag kommer inte ihåg vad det blev. Och som ni förstår, jag kan inte spara allt. Och majoriteten av grejerna skänker jag, ger bort, det har varit till vänner och familj och organisationer och you name it. Och lite sparar jag ju såklart. Och jag tänkte visa er allting som jag har sparat. Och jag tänkte att vi skulle få några stora kategorier avklarade. Allting som har med badbomber att göra har jag sparat. Jag har använt jättemycket, Fredrik har använt jättemycket. Så allt sånt, det kommer lite badprodukter här i, men det är liksom badbomber har varit svårt att ha i min så här. Alltså jag har alltså tre såna här, åh helvete, stora lådor. Och efter att jag har spelat in den här videon, eller snarare under tiden som jag spelar in den här videon, så kommer jag att rensa ut ytterligare lite grann. För jag har liksom inte gått igenom det här så mycket, utan det är det som jag har lagt ut, eller vad ska man säga, under tiden som jag öppnat så har jag lagt undan dem liksom. Alla badbomber sparade. Sen har jag också sparat varenda, jag vet inte om vi behöver gå igenom det as mycket, men varenda doftljus och doftpinnar som finns har jag lagt i den här. Och jag kan ju gå igenom dem superfort om ni vill det. Det kan jag göra. Och sen tänker jag också säga att jag sparade hela P. Louise adventskalender. Och då menar jag hela som varenda liten produkt. Alltså de är här överallt. Och varför? Jo, för att jag visste inte vad jag ville testa. Jag tänker att jag har inte testat någonting från kalendern än. Jag ska lägga ner dem här på marken. Men det var ju typ den sista adventskalendern jag öppnade. Och det var så mycket fint i den här. Alltså de är så gulliga, det är så mycket roligt. Och jag kommer säkert inte behålla allting i slutändan. Men jag betalade för den. Det fanns jättemycket roligt. Vi får se vad det blir. Whoop! Utav det helt enkelt. Nu har jag satt ner dem. Den här muggen, hur gullig. Oh. Den här, hur gullig. Jag har inte ens använt den än. Men som sagt, kommer säkert inte behålla allting i alla färger när jag liksom har testat klart. Men den här i alla fall, då kan vi börja med. Det här är alltså doftlådan. Och jag kommer köra jättesnabbt. Har ni frågor om någonting, framförallt om ni vill se videor på någonting specifikt, då skriver ni det direkt nedanför. Skriv hur många kommentarer du vill. Jag kommer liksom inte kunna göra content med allting. Och det efter om några månader när jag liksom inte, när jag känner mig färdig med de här grejerna, eller vad man ska säga, i alla fall till kalendrarna börjar igen. Så jag kommer inte hinna allting, så det är viktigt att ni skriver vad ni vill se. Så lovar jag att göra det så länge det finns saker som ni vill se. Jag har i alla fall sparat Rituals, det här är deras röda doftpinnar, min favoritdoft ifrån Rituales. Jag fick ett ljus ifrån Christian Dior kalendern, den har jag sparat. Den här kom i, ni vet, den här snuskkalendern. Ni vet, Baresso, men jag tänker att det är en doft till hemmet. Så jag behöll den faktiskt, det är från, jag visste faktiskt inte att Kerastase hade doftgrejer. Men eftersom den inte är till ansiktet så tänkte jag fuck it. Så den har jag sparat, det är typ det enda jag sparade från den kalendern då. Allt annat åt det i papperskorgen. Här är ett ljus ifrån Psychic Sisters. Jag kommer inte ihåg vilken kalender den kom i. Jag har lite Demi Minis, just det. Det här är sån här vax, oh just det. Det är den här otroligt söta kvinno, alltså det är ett ljus som en kvinnokropp. Den kom i någon. Ja, den luktar så jävla gott, den kommer någon kalender. Nu har det gått lite tid och jag har förträngt adventskalendrarna så gott jag kan, så jag minns inte vart någonting kommer ifrån. Sen när jag sparat det här får vi ju alltid i en av kalendrarna, jag tror att det är Cult Beauty. Mm, det här är Joe Loves som är Joe Malones nya märke. Vi har lite ett till Christian Dior, det är flera sådana här mini Christian Dior, de sparade jag ju såklart. Åh, allihopa, jag älskar ju doftljus, det är livet. Här fick jag också en kalender, sådana här små vaxmält som luktar supersött och jättegoligt, de ser jag fram emot. Jag har sparat alla från tre kalendrarna doftljusen ifrån Rituals. Och den här då som heter Suede Vanilla. Jag kan säga, när jag sa att jag älskar den, I got the big one now. Så den har jag ju, de har jag sparat allihopa. Och de här små brukar jag ha ofta inne i mitt badrum. Så, när jag badar och sådär. Jag har ett till ett ljus här från Origins. Jag har lite, jag vet inte varför den här hamnat här, men här är en bath oil ifrån Molton Brown, den har hamnat här.
Jag har ytterligare ett ljus ifrån Neom. Jag har också ett till härifrån. Oh, från Joe Loves. Den ena, som den första jag fick. Undrar vilken jag fick den andra i. Den heter Christmas Tree, den här heter Snowflakes. Åh, gud så gott det ska lukta här. Jag har ännu mer dofter och sånt i hemmet ifrån Rituals. Det är Mare Relaxed Jingle. Det står inte vad den heter. Heter den Jing Jong? Nej, gud. Ja, och sen ytterligare en. Oh, Wild Fig. Det är en av mina favoriter ifrån Rituals. Och lite mer, just det, jag sparar också Rituals den här car holder. Vi har redan en sån här, men med refills ändå. Så det har jag sparat allting egentligen. Jag ska lägga tillbaka de här. Om jag börjar bygga berg framför mig nu, då är kaoset ett faktum. Nej men så alla ljus typ. Några ljus har folk redan varit här och snott ut. Mina vänner, alltså inte snott som snott, men mina vänner får ju i stort sett ha vad de vill. Framförallt ur adventskalenderlådorna innan jag skänker det och så. Och de har varit här i och sniffat, det vet jag. Så, jag har sparat alla de här. Och de snurrar jag runt nu och sätter på på marken. För att we are in for a treat. Så jag tar upp den här första lilla lådan då. Den är inte liten ska jag säga. Den kommer inte att få plats här framför mig. Goals. För det första, någonting som jag inte bryr mig om att gå igenom. Det är en hel låda utav smink som jag redan har testat. För jag har gjort tre testa smink från adventskalendrarna. Och det är det här sminket. Och de videorna finns redan, jag kommer länka dem här nere för beskrivningen. Där jag så redan har testat sminket ifrån kalendrarna. Det gjorde jag under tiden som jag öppnade kalendrarna och lite efteråt. Så det har jag lagt allting i en egen korg. De här kommer liksom åka in i min sminkkollektion nu så vi kan fortsätta använda dem. Men jag har inte velat lägga i dem där ifall att jag skulle, du vet, glömma bort dem och så. Så de är där. Från Glow IDs adventskalender så sparade jag faktiskt hårbandet. Det är det enda hårbandet jag har sparat i år. För att det är i sånt här, alltså det är typ i frotté. Och tror att det kommer vara sjukt lätt att tvätta. Och också hårklämmorna som vi fick ifrån Glow ID adventskalendern. Så de har jag såklart sparat. Jag vill också säga det. Att det kommer vara mycket produkter i kalendrarna. Som jag var så här, åh. Det här vill jag spara, bla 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 bla. Men det kan inte alltid bli så. Och det här är redan alldeles för mycket grejer som jag har sparat. Så att det kommer som sagt rensas ut en del. Jag sparade i stort sett allting ifrån den här Glam Shop-kalendern också. Det var ju också en av de senaste kalendrarna jag öppnade. Glam Shop är ett polskt sminkmärke som är otroligt populärt. Jag har testat några saker utav de här. Och jag kommer definitivt göra, jag har bland annat här också i nästa låda, deras borstkit här. Jag har varit jätte, alltså jag pratade om det i den videon, att jag har ju verkligen velat testa det här märket länge. Så det kommer jag göra. Min kompis Angelica, som ni vet, är en av mina närmaste vänner. I love her to death, hon är en av de smartaste och duktigaste och trevligaste och roligaste människor jag har träffat. Hon älskar Glam Shop och har gjort jättemycket Glam Shop videor tidigare. Så jag är skittaggad på det. Så det kommer komma mer saker här ifrån Glam Shop. Men där har jag typ testat allt. Eller där kommer jag testa typ allting. För att jag är genuint nyfiken. Det kan vara så att jag kompletterar med lite fler saker från Glam Shop och gör ett full face Glam Shop. Om ni är intresserade. Alltså när både Pilois och Glam Shop kalendern väl kom. För det var ju liksom pre-sale eller vad man ska säga innan. Då var ni lite trötta på adventskalender. Det är alltid samma veva varje år. Så jag vet inte om ni var så jätteintresserade. Men om ni var det, let me know. Sen har jag också här i en liten, det här, jag kan inte gå igenom varje, du vet, ni kommer få spunk. I den här, hej då, nu åkte min kombucha essence i papperskorgen här under. Tycker ni verkligen att det är där den är hemma? Den stod på mitt bord, ni vet, min vegan kombucha ifrån Dr. Circle, den åkte rakt i min papperskorg. Alltså jag har sparat alla parfymer som har kommit i allting. Jag har bara sparat en av varje. Om det ligger någon dublett här så kommer jag rensa ut dem. Men vi har Gucci, alla från L'Occitane, Versace, Kajali. Vi har Sicily, den här är jag sjukt taggad på. Jag har sparat typ alla ifrån Sniffkalendern. Jag har sparat alla från Molton Brown. Ja, jag hade några där tidigare så jag har rensat ut några redan. Och de här blir så jävla bra, de flesta är ju såna här liksom minisar. Fattar ni hur ljuvligt det är, ett som parfymälskare och två typ som referenspunkt när jag hjälper er eller vad det nu är liksom. Så den här ser jag jättemycket fram emot, jag tänkte faktiskt under att vi ska åka till Thailand i februari, om någon vecka här nu bara.
Och när jag kom hem efter det så tänkte jag faktiskt köra typ en sån här, jag vet inte, 30 dagars minirecensioner, typ så här, du vet, första intryck i stories på Instagram eller någonting, för att testa alla nya parfymer och så, för att jag har säkert 30 här i, och jag har ännu fler minisar där borta som jag har fått, du vet, gift with purchase och så. Men någonting som jag är extra taggad på är ju då Sisleys parfym, minns jag att jag verkligen är taggad på. Jag är verkligen taggad på Lush parfymen som heter Turmeric Latte och så, så att, oj. Men ja, I'm excited. Så där går vi ju inte igenom allihopa. Undrar ni över någon speciell, let me know. Men jag har sparat i stort sett alla. Jag sätter nog tillbaka den här lite. Jag har lite, nu ska vi se här. Ja, här var mer glam shop smink för övrigt. Jag ska sortera som sagt de här i dagarna. Här var också mer glam shop, en liten svamp, fransar. Ja, jag har sparat typ som sagt allting från Glam Shop. Och de ligger här i, jag ser så mycket fram emot det. Men jag har sorterat de här lite grann under tiden som jag har hållit på. Här är det mycket hår. Och alltså den är inte så jätteväl sorterad ser jag nu. Men det som är kvar i den här är kropp och hår. Lite bad också. Det här är till exempel en bath och body oil som heter Soak Sunday ifrån Cleo's Paradise. Jag minns inte vilken kalender den här kom ifrån. Men den är definitivt ifrån någon av de brittiska kalenderna, om inte jag missminner mig. Och ja, jag älskar ju att bada. Det är det bästa jag vet. Jag har inte badat alls mycket i år, eller slutet av förra året. Så jag kanske ska lägga mig ett härligt bad efter den här videon. För det jag lär ju vara helt svettig när vi är klara. Jag har också sparat body washen ifrån Space NK. Jag tyckte att den här luktade så jävla gott. I regel så sparar inte jag så mycket body wash och lotions och så, för att jag har så jävla mycket. Och jag har liksom mina favoriter, men här luktade så gott så jag är tvungen att spara den. Sen har jag också en badgrej som är från Sunday Rain, det är bath crystals. Eftersom både jag och Fredrik är badälskare och vi båda älskar att bada, så har jag som sagt typ sparat alla badgrejer. Så sparade verkligen allting, typ. Alltså min systerdotter har redan snott en massa badbomber och så. Låt henne. Men ja, jag har sparat mig en Olaplex nummer 3. Älskar Olaplex. Jag har sparat mig en annan favorit. Det här är Christopher Robin, deras skrubb för hårbotten som också är djuprengörande. Den här är ljuvlig. Och nej, men den här är så fucking bra alltså. Och den är svindyr, så jag är väldigt glad att ha en fullstorlek på den. Jag har sparat från R&K som är ett av mina favorit hårvårdsmärken. Det här är dock deras R&K Blue, som, jag kan inte franska, förlåt, som är typ deras dyrare eller high-end lyx line. Och det här är deras lotion to powder dry shampoo. Har man try that, så att säga. Jag har sparat från Schwarzkopf. Ja, ni mobbar mig bara hur jag säger allting, så jag ger upp nu. Det är deras Mediterranean Finishing Oil. Jag har sparat Color Wow's Mystical Shine Spray. Jag älskar Color Wow. Här har ni min favoritprodukt ifrån dem, Dream Coat. Sparar alltid de här små, perfekt när jag är ute och reser. Jag har en liten Szechuan Hair Repair Treatment, som alla säger är svinbra. Samma sak om den här, jag har sparat i stort sett allting från Björk, för att det är ett märke som ni älskar. Det här är i alla fall den återfuktande nattmasken. Jag har också sparat deras skydda, det är deras blöta heat protector, alltså värmeskydd till håret. Det här är sprayet, va? Ja, spraya hårt i det här, så hårsprayen. Jag har också sparat, den här har jag testat Temja, men jag har sparat den ändå. Och torrschampot är sjukt bra, det är typ en av få saker som jag har testat ifrån Björk. Så den har jag. Och det sista i hårkategorin, i alla fall som jag vet om, är den här. Och det är Osis Plus Heat Protection Hairspray. Jag tror att det är Emily på Hair Talk by Emily som älskar den här. Men det är lite likt, vart är den då? Ah, den står här uppe, jag kan inte gå upp. Den är lite likt Living Proofs hårspray som har värmeskydd i sig. Har jag förstått det som. Så det är liksom en light control grej. Skitsamma, alla sätter den här bra. Eller det jag har hört, jag vet inte, alla är svårt att säga, men det jag har hört om den här är att den är väldigt bra. Så den här ska jag också definitivt dyka in. Och det var allting som var i den här första. Jag ska bara stoppa tillbaka de här, så att jag får sortera de här. Där känns det ganska så här safe. Det här är typ det jag kommer att spara. Alltså jag tror inte att jag kommer rensa ut så mycket här i. Åh, herregud. Åh, så tungt. Jag har för litet bord, hörni. Hur mycket plats jag än gör mig själv, så har jag alltid för lite plats. Och sen undrar ni varför jag tappar och tar sönder saker och så.
på en rullande basis. Alltså det är ju inte så välplanerat den här videon som ni förstår. Jag ville bara visa, och sen har jag då en sån här stor till. Så ni fattar ju, jag fattar inte att jag har sparat så mycket grejer. Vad ska jag göra utav alla de här? Som att jag inte hade mycket grejer från början. De här sparade jag från Kaja. Det är sån här återanvändningsbara rengöringspads, ni vet. Älskar den typen av produkt. Använder såna hela tiden, och de här känns sjukt mjuka. Jag ska lägga dem i badrummet direkt när jag är färdig med den här videon faktiskt. Jag sparade också en... Nu åkte den här nästan ner i mitt knä. Det här är ett örngott ifrån Leonites, jag vet inte om man säger det. Det var i sista luckan på Meds adventskalender. Alltså Meds adventskalender, vilken jävla kalender alltså. Och jag har redan ett sånt här som sagt, men mitt är fläckigt, så jag är jätteglad att jag har fått ett nytt. Jag hade glömt bort att jag hade sparat den här, nu blir jag jätteglad. Jag satt precis och tittade hemma om att jag behövde köpa ett nytt. Tur att man kommer ihåg saker. Jag har typ sparat alla såna här. Ni vet att jag älskar Sol de Janeiro. Det här är deras... Bum Bum Cream som är deras ordinarie, och Bom Dia Bright Cream som är deras milt exfolierande AHA kroppskräm. Jag älskar de här båda, de doftar så jävla gott. Jag har alltid en full storlek hemma, absolut ljuvlig, och de här storlekarna är svinbra. Om jag åker bort till exempel 2 veckor så räcker en sån här, men jag kan också fylla på dem och så det här blir perfekt till Thailand. Så de här kommer jag att ta med mig till dess, och jag har ju som sagt full storlekarna hemma, och de är ljuvliga. Jag har sparat tydligen lite Paint Labs Pussycat Eye Stickers. Gulligt. Den här till hårbotten. Nu kan jag ta ut den plasten kanske. Plasten från Glow ID igen då. Det här är alltså en sån här skrubb till hårbotten som man lägger och masserar då. Och det är så jädrans nice. Antingen för att jobba ner olja eller i duschen, löddra upp etc. Svinbra. Den här känns mycket bättre, det pratar jag om i den videon också, än den jag har här hemma. Så, that's nice. Jag behöll en mini ifrån, det här var Glossybox tror jag. Vanilla Co's rengöringsbalm är ett av mina bästa rengöringsbalm, punkt. Och det här är en mini. Perfekt så att jag kan fylla på ifrån mina stora. Återigen när vi reser, blir perfekt i Thailand. Oh, in the beauties av adventskalender fick vi deras nya Gentle Exfoliating PHA Toner som inte har släppts än, eller nu kanske den har släppts. Och det här är första också sneak peeken på in the beauties nya design. Så den har jag sparat, den är jag också sugen på att testa, men jag har öppnat ganska mycket ny hudvård på senaste, så jag måste nog chilla lite. Jag sparade också, om ni tittar på mina bästa sminket ifrån 2022 så vet ni att Ella Cosmetics setting spray är min favorit. Jag har pratat om den, jag tror att vi har fått den i 3 adventskalender, 2 eller 3, jag minns inte riktigt. Och den är så jävla bra, alltså den är så bra, en av de bästa setting sprayen som jag faktiskt någonsin har testat. Så givetvis sparade jag en extra. Dr. Circles, ni vet att jag älskar Dr. Circle, det var ju den här jag slängde åt Fanders i början av videon, som vanligt. Det här är deras Hydral Reduce Hydrogel Eye Mask, alltså under eye patches. Svinbra. Och givetvis har jag sparat dem, det är ett av mina favoritmärken. Babors, deras AHA Peel Pads, har inte testat men är taggad. Nu har också sparat en Super Bright Peel Pads, lite lik dem då från Dr. Babor ifrån Elf. Jag har sparat favoritserumet, fuktserumet ifrån Estée Lauder, deras Advanced Night Repair. Och det är samma sak där, att jag har sparat Revitalize Supreme. Och lite minisar, alltså jag har sparat alla minisar av det här serumet. För det är ju ett av mina mest använda och mest omköpta hudvårdsprodukter genom tiderna. Så de har jag givetvis sparat och älskar hela mitt hjärta. Jag hade en till Vanilla, eller Vanilla Co. Jag vet inte vilken jag har fått den i då. Men jag har sparat båda med all rätt, för de är bäst. Jag har också sparat alla, och det har ni redan sett massor av. Jag sparade ju alla fransarna ifrån Tati Lashes. Det var ju en frans kalender som jag köpte, och den köpte jag också med liksom, vad ska man säga, alltså det var meningen att jag skulle spara alla. Och det har jag också gjort, jag har använt kanske 10 eller något för det här laget och tyckt om jättemycket. Så I kept them all. Jag får slänga borta på parfymhörnan. Det är redan fullt på mitt bord här. Jag måste ändå, de här måste jag ändå smyga in sig i min kollektion på något sätt. There's a lot of shit in here. Jag tror jag tar upp den här lilla. Oj, oj, oj.
smink, det här är sminklådan som jag har gjort. Jag har sparat en liten svamp också ifrån Tatti Lashes, en beauty blender. Sen har jag sparat lash-applikatorn ifrån Tatti Lashes också. Jag fick en liten puff, jag fick faktiskt 2 i kalendrarna ifrån LO Cosmetics. Ni vet att det här är min favoritpuffpunkt. Jag använder den varje dag. Och jag har också en här i kartong som jag också har sparat, så de lägger här i min låda direkt. Jag har en beautyblender här, är det här Flair kanske? Jag tror att det här kan vara Flair från Kix kalender. Lovely. Båda paletterna ifrån Estée Lauder's Blockbuster Kit. Samma sak med läppstiften har jag också sparat där. Love Tint ifrån, undrar om jag ska göra en liten, så jag kan lägga dem i den här stora framför mig. Annars kommer det ju strax att bli kaos här. Love Tint ifrån Benefit sparade jag, inte testat. Här har jag testat en Glittering Eye Stick, ska jag testa ifrån en av K-beauty-kalendrarna. Mini Smashbox Primerizer, absolut fantastisk. En liten Fixing Tint ifrån Etude House, också K-beauty. Lite minisar från Estée Lauder har jag sparat, både deras Futurist Base, alltså Glow Primer från Estée Lauder, och en liten Pure Color Envy Lip Balm ifrån Estée Lauder. Lite Kylie Cosmetics har vi sparat. Ganska mycket. Vad kom de här i då? Deras egna eller? Kom de i deras egna? Inte fan vet jag. Men jag har sparat här en jävla massa i alla fall. Det måste ju vara det. Lipgloss, lipplumper, läpppennor etc. från Kylie Cosmetics. Jag tänker att det kan vara kul. Nu har jag testat lite mer Kylie Cosmetics än dess. Jag borde ha slängt i dem i den videon såklart. Men det kommer säkert mer. En ny färg i Barry M's Fresh Tint har jag sparat. En av mina favoritprodukter. Jag har lite penslar här givetvis, både ifrån Flair och Hiccup. Ska se här. Flair, Hiccup, Kaja. Och Flair och Hiccup är ju några av mina favoritmärken. De stoppar vi här bland penslarna direkt. Jag sparade givetvis allihopa. Lite ifrån, här var en till Kylie Cosmetics. Sephora Collection, deras gloss är skitbra. Och ögonpenna har jag sparat ifrån dem. Jag tänker att jag ska göra någon typ av Sephora Collection video. Jag sparade också penseln ifrån Huda Beauty som jag fick i deras kalender. Bronsen ifrån Estée Lauder. En mist här ifrån Emma Hardy har jag sparat. Är det lite fler såna här pins ifrån Kylie Cosmetics. De har redan börjat testa eller använda. Jag måste sätta tillbaka de här. Det bara rinner i pannan. Det är så jävla varmt för jag härjar så mycket här. Jag tror jag lånar de här små stackars vita Kaja padsen och blottar av lite svett alltså. Goals hörni. Jag har ett par utav, är de här jag på mig idag? Nej, men det är det inte. Men det här är ju också, om ni tittar på mina årsfavoriter, bästa fransarna 2022. Det här är Duff Lashes, deras Nude Collection i Doll Like. Absolut ljuvlig. De lägger vi vid de andra fransarna. Sparat lite MAC, det är mycket läppprodukter. Jag vet inte varför jag har sparat så mycket läppprodukter. Men jag har det. Åh, här var en till färg av Barry M's Fresh Tint. Nej, men alltså, jag vet inte. Jag har sparat en penna ifrån By Terry, liquid liner ifrån Huda Beauty. Fuck, den här borde ha varit med i mina årsfavoriter. Penis, den här är så jävla bra. Liquid lipstick ifrån MAC, liquid lipstick ifrån Sephora Collection, läppstift ifrån Lancome, läppstift från MAC, läppstift ifrån Huda Beauty. Jag använder inte så här mycket läppprodukter, jag får inte spara alla de här. Mascara ifrån Barry M, den är skittaggad på att testa faktiskt. Påfyllning av min Beauty Light Wand ifrån Charlotte Tilbury. Det här är ju liksom en av mina mest använda produkter och min spotlight är när som helst slut. Och sen lite grejer från Kaja, lite, ja men du vet, det här är någon bryn grej och så, alltså ni fattar. Här är det massa, om lite minisar på sånt som jag redan äger och har. Som jag tycker ser nice ut. Det här var någon läppprodukt tror jag. Nej, det är en concealer tror jag, en K-beauty corrector är det. Och lite så, läppbalsam och lite sånt. Ärligt talat, very small things. Så är det med det. Vad har vi med här nu då? Jag har sparat en Paula's Choice BHA toner. Det här är en av världens bästa, och då menar jag världens bästa exfolierande produkter. Den är ljuvlig, svart magi, absolut fenomenal på alla sätt och vis. Jag har dock ganska många backups nu.
Plus att jag köpte en jumbo sist, alltså du vet, en riktigt stor, så jag kanske inte behöver den här. Men i sådana fall kommer jag spara den här till en tävling till er. Jag har också fått flera sådana i år. Jag har sparat Plantik, deras The Bright Future Mask som vi fick i Skin City adventskalender. Plantik, jag vet inte hur man säger det. De är ju ett av Skin Citys nyaste märken och de är så sjukt bra. Allt jag har testat har varit så sjukt bra, så jag är jättetaggad på att testa den här mer. Också gjord i Sverige. Ja, men du vet så, exciting. Jag har också sparat alla hårdtvålar som finns i universum för att jag ska kunna tvätta mina penslar. Laneige, deras lip sleeping mask i chocolate såklart. Lancoms lilla Genifique serum. Wishfuls YoGlow enzymskrubb. Och den här älskar ju alla. Jag vet inte. Jag har också sparat de bästa handkrämerna och det har jag gjort. Det finns ändå fler här i. De som jag har sparat är faktiskt L'Occitane, deras original eller så. Några är den fetare varianten och några är den vanliga. Nej, alla verkar vara den vanliga. Dry skin handcream i alla fall. Och de här doftar hjulet och är så bra. Jag har redan snott några sådana här ur den här också. Och använt i vinter. Läppskrubb ifrån Lush. Indie Beautys, också ny förpackning. Eller ny, du vet såhär, Indie Beautys läppsyl. Jag har också sparat en sån här klassisk blå Nivea-burk, ni vet. Faktiskt mycket bättre än vad man tror. Alltså jag tycker jättemycket om den här, speciellt när jag har lite torrfläckar och sånt under makeup. Så jag har alltid en sån hemma. Lite masker, både från Sensai och Filorga har jag sparat. Väldigt lite sånt har jag sparat för att jag hinner inte gå igenom det, men de där verkar så nice. Och några är, alltså de där Sensai-maskerna är galna. Ögonkräm från Clinique, the best. Glow Recipe, deras Watermelon Glow Niacinamide Dewdrops. De här kommer jag till bort för att jag har köpt ett kit. Jag köpte på Cult Beauty ett kit med typ alla deras bästsäljare. Och jag har redan börjat testa den här i mitt badrum. Jag kommer göra någon typ av video på dem. Men den är där i. Det här är till min syster. Det här är Fresh, deras Soy Face Cleanser. Hon har redan fått två såna här från kalendra slash julkit i år. Eller ja, innan förra året då. Och hon älskar den här. Så här har jag tydligen hittat en till. Så den ska min syra på. Minisen på Extra Intensive Masken ifrån Sensai. En av de dyraste hudvårdsprodukterna som jag skulle betala fullpris för alla dagar i veckan. Typ 2 500. Värd varenda jävla krona. Helt sjukt. Från Youth to the People så har jag deras Adaptogen Deep Moisturizing Cream. Och den här har fått så sinnessjukt fint betyg. Det är en peptid moisturizer som är lite fetare. So that's, we're gonna try that. Solskydd ifrån Makeprem. SPF 50, kanske jag ska ta med den till Thailand också. Lite Gold Snail Eye Patches. Lite cleansing balm ifrån Beauty Bays egna märke. Jag undrar vilken kalender den här kom i. Hade Beauty Bay en kalender i år? Eller 2022 då? Ah, ingen aning. Det är i alla fall Beauty Bays egna märke. Åh, det är nog från julkitten förresten. Ni vet, jag öppnade ju ett sånt, typ deras julkit ju. Hygges lilla serum. Det här är deras Natural Repair Serum. Och det här är 30 millan. Och jag har liksom den som är 4 gånger så stor typ. Och jag tänker att det är perfekt att hälla över. Eller när jag då är ute och far. För det är ett av mina absoluta favoritserum. En mini också utav Daily Microfoliant ifrån Dermalogica. En utav de bästa exfolieringarna i världen. En helt ny läppmask ifrån Cosrx. Som vi fick i adventskalendern från Glow ID. Som inte hade släppt sen. Den finns att köpa nu tror jag. Hygge har också släppt ett green cleansing balm. Den finns nog att köpa nu eller kommer när som helst. So excited, den där ska åka in i badrummet idag. Lip balm, Jewel Log. Och det sista. Åh jävlar. Och jag har pratat fort i den här videon. Men alltså ni orkar inte en 50 minuters video till, jag är ledsen. Det är Pharmacy, deras Honey Halo Ultra Hydrating Ceramide Moisturizer. Och den här skrev ni också på i kommentarsfältet att bara, du kommer älska den. Jag bara, oh my goodness. Så den där ska vi testa hårt. Och det är det jag har sparat ifrån adventskalendern 2022. Och jag är trött. Anda. Ja, men du vet, alltså jag har skjutit upp den här videon för att så fucking trött på adventskalendrar. Jag ska rensa igenom det här lite nu när jag ändå ska liksom göra en plan för allting. Men det här är alltså det som jag har sparat ifrån adventskalendrarna. Jag kommer länka spellistan med adventskalendrarna för 2022 om ni redan har börjat sakna det. Jag lämnar också nere i beskrivningen videorna där jag testar smink från adventskalendrarna. Glöm inte bort att prenumerera om du har hängt med här under adventskalendersäsongen eller har rullat in nu och ännu inte har börjat prenumerera än, så tycker jag definitivt att du ska göra det. Jag är
Väldigt rolig, om jag får säga som myself. Men idag lite hetsig för att jag vill bara bli klar med de här stackars adventskalendervideorna, hörni. Tack för att ni kikade idag. Tack för att ni alltid följer mig, stöttar mig. Tryck tumme upp, lämna en kommentar. Ni gör mig så glada. Så syns vi igen supersnart. Okej, vi hörs, hej!